Hej, jag heter Jannike och jag utreder brott i nära relation. Hej, jag heter Rickard och jag utreder brott i nära relation. Jag minns en man som bodde tillsammans med sin ex-partner. Och hon vägrade släppa taget och flytta ut. Hon höll honom isolerad i lägenheten och skadade honom bland annat med ett vasst föremål. Jag minns en kvinna med två barn som bodde tillsammans med sin man. Hon anmälde honom för olaga hot. Under förhöret så framkom att hon blivit utsatt för flera brott som misshandel, olaga hot och ofredanden under en längre tid. Hon hade också blivit utsatt för våld i hemlandet. Det är inte helt vanligt att det kommer till våran kännedom att en man har blivit utsatt. Och det finns säkert fler som inte vågar berätta. Den här mannen hade blivit nedtryckt en längre tid och det hade blivit helt normaliserat för honom. Jag upplever som att han kände en lättnad när det kom till vår kännedom och att den onda cirkeln bröts. Kvinnan hade ingen familj i Sverige och kunde inte språket. Det gjorde att hon hade svårt att känna trygghet i situationen, då hon var helt i beroendeställning till mannen. Hon var också rädd för vad som kunde hända hennes familj i hemlandet. Jag är en av dem du möter när du kommer till polisen. Jag är en av dem du möter när du kommer till polisen. Är du eller någon du känner utsatt för våld, hot eller kränkningar av en närstående? Kom till oss.